10 meter i sekunden. Slut från SMHI. Tack så mycket, Arne Hagmarker. Finansminister Anders Borg är gäst i Ekots lördagsintervju idag. Hur går det med löftena från valrörelsen och hur ser han på det ekonomiska läget? Anders Borg intervjuas av Inger Arenander. Ja, välkommen till Ekots lördagsintervju, finansminister Anders Borg. Tack så mycket. Vi sitter just nu i en liten sändarbuss i Harpsund i Sörmland och där är den moderata partiledningen samlad för att gå igenom läget och hur ni ska gå vidare. Vad kan du berätta om vad ni har kommit fram till? Ja, det är väl rätt tydligt att vår uppgift blir att fortsätta att förnya Moderaterna. Ska vi tillsammans med de andra allianspartierna vinna en majoritet i valet 2010, kunna göra en ny rivstart under den budget som då läggs där i hösten 2010, så måste vi vara ett parti som fortsätter att utvecklas mot det som vi har talat om, det nya arbetarpartiet, där vi är vinner stora socialdemokratiska grupper över till att rösta på en fortsatt allianspolitik. Vad kan du säga lite mer konkret om hur ni tänker er? Ja, jag tror att det handlar om att för oss blir den ekonomisk-politiska uppgiften att, så att säga, återupprätta full sysselsättning också i väldigt stor utsträckning en del av det som är vårt politiska uppdrag. Därför att om fler människor försörjer sig genom eget arbete och samtidigt upplever att vi har tagit viktiga steg för att bidra till full sysselsättning och till att säkra välfärden inom skolan och sjukvården, ja, då vågar de och vill rösta på en fortsatt ansvarsfull förnyelsepolitik och då vinner vi valet 2010. I den valrörelse som gått så kallade ni det så kallade utanförskapet. Det bestod av ungefär 1,5 miljoner människor, sa ni då. När den här mandatperioden är slut, hur många ska det vara nere i då? Ja, vi håller ju på att titta på hur man ska mäta, sätta upp mål för utanförskapet och hur man ska mäta framgångar. Det är lite komplicerade frågeställningar därför att det kan inte handla om att vi bara talar om hur mycket arbetslösheten har minskat, därför att det är många människor i sjukfrånvaro och i förtidspension som också måste in på arbetsmarknaden. Och det får inte handla om att vi gör det genom att dölja människor olika åtgärder, utan det måste ju handla om att sysselsättningen i näringslivet och sjukvården och skolan ökar. Och då tror jag det måste handla om att vi, för att säga att vi har varit framgångsrika, att det är kanske en sysselsättningsökning på någonstans över 200 000 under den här mandatperioden. Och att vi med viss trovärdighet till väljarna kan säga att det här var bara början. Nu har vi också, vill vi göra de här olika åtgärderna och vi gör bedömningen att vi därmed kanske kan öka sysselsättningen med ytterligare 200 till 300 000 personer. Så att vi kanske sammantaget kan säga att det är någonstans över en halv miljon ytterligare i sysselsättning. Men detta är på 2 mandatperioder, inte till om 4 år. Ja, det går inte att strukturellt säkra full sysselsättning genom några åtgärder man gör på 1 till 2 års sikt, utan det är ett arbete som måste löpa över åtminstone 2 mandatperioder. Men det ni kallat utanförskapet är 1,5 miljon människor. Om man räknar på samma sätt, hur många är de 2010? Ja, det har ju funnits en väldigt klokt sätt att formulera sig kring full sysselsättning som har varit att alla som vill och kan ska arbeta. Och då är det ju inte att alla som är sjukskrivna eller är förtidspensionärer kan och vill arbeta. Många av dem har ju svåra funktionshinder eller sjukdomar som gör att de är borta från arbetsmarknaden. Men full sysselsättning har vi ju när ingen är borta från arbetsmarknaden av andra skäl. Att ingen står utanför på grund av att arbetsmarknadsläget är dåligt. Då har vi full sysselsättning. Och då tror jag att det är uppemot 1,5 miljon människor i ökad sysselsättning som det handlar om. Ge en siffra på det här utanförskapet som ni gav en siffra på förut. Vad ska det vara 2010? Ja, det ligger ju, idag ligger det ju någonstans mellan 1 miljon och 1,5 miljon. Och det måste ju då ha minskat med någonstans runt 200-300 000 personer för att man ska kunna säga att den politik vi har genomfört har lyckats på det sätt som vi önskar. Och det måste handla om att vi igen kan säga till väljarna att om ni röstar för oss så gör vi ett antal åtgärder som kommer bidra till att det blir lika stor förbättring under nästa mandatperiod. I det valmanifest som de borgerliga partierna presenterade före valet så skrev ni att klimatförändringarna kräver kraftfulla åtgärder i Sverige. Vilka planer har du på kraftfulla åtgärder i den budget du sitter med nu? Ja, till att börja med tror jag vi ska konstatera att det är riktigt att det är så. Jag tror att många människor som inte minst här i Sverige nu upplever att vi har stormar och klimatförändringar och
märkligheter. Vi har fästingar här ute i sörmländska naturen i december. Kossorna kalvar i strax innan jul på ett sätt som de aldrig har gjort tidigare. Det tyder på att det är någonting som håller på att ske med vårt klimat där vi måste vidta kraftåtgärder. Och vad är det då? Ja, dels så tror jag mycket på att Andreas Carlgren och den klimatkommission han håller på att sätta upp kommer bidra till att vi hittar ett antal åtgärder framåt. Det måste handla om att vad vi gör här i Sverige, inte minst med vårt transportsystem, men också vad vi i EU kan göra för att alla nya EU-länder kan få en bra klimatpolitik och vad vi tillsammans kan göra för att bidra inom EU för att driva klimatfrågorna offensivt i den här post-Kyoto-processen. Men du är ju finansminister med makt över skatter och avgifter. Hur tänker du använda dem för att bidra till bättre klimat? Jag tror att vi i budgetpolitiken kan bidra i alla de här tre leden. Vi måste till exempel när vi tittar på biståndsfrågorna hantera det här därför att det handlar om att på ett väldigt effektivt sätt minska klimatutsläppen samtidigt som människor får en del av vårt välstånd. I EU, där vi naturligtvis deltar i ekofinarbetet, då är det viktigt att vi får en prioritering av dessa frågor. Och sen handlar det om vad vi själva gör på hemmaplan. Men där håller vi just precis på att sätta upp ett arbete med klimatkommissionen. Och jag vill inte springa förbi Andreas Carlgrens viktiga fördjupning där. Men det handlar om vad vi gör på hemmaplan, säger du. Det fanns ju några förslag på miljö- och klimatområdet som ni stryker, till exempel flygskatt. Det vill ni inte ha. Vi kommer behöva vidta tuffa åtgärder för att klara av klimatutmaningarna. Men exakt hur de ser ut, det vill jag vänta med och låta Andreas arbete och den kommissionen komma igång. I vilken grad tycker du man ska använda marknadsstyrning, ekonomisk styrning för att åstadkomma några förändringar? Det är där jag tror vi kan, genom att vi har ett kanske lite mindre ideologiskt förhållningssätt i miljöpolitiken än vad man kanske har haft på den andra sidan, kan bidra till att vi får en mer effektiv miljöpolitik. Att vi vågar arbeta både med positiva men också andra åtgärder för att bidra till en bättre klimatpolitik. Kan du säga någonting konkret om hur det ska gå till? Jag vill inte göra det eftersom Andreas Carlgren har precis initierat arbetet med klimatkommissionen och det måste få sin form och de måste få arbeta med detta. Men jag är övertygad om att det kommer i det arbetet komma fram konkreta förslag. Där inte minst vi från Finansdepartementet kan göra bidrag. Jag upplever att Andreas Carlgren och jag har en mycket bra arbetsrelation och att vi tillsammans med den departementen ska kunna hitta effektiva styrmedel för att bidra till en bra klimatpolitik. Så du vill använda ekonomiska styrmedel? Det tror jag är nödvändigt. Det fanns ett vallöfte, 10 000 skattepremier för de som köpte miljöbil från er. Det är ju en av dem. Alltså, ekonomiska styrmedel behöver ju inte alltid handla om att man höjer skatter, utan det kan ju också handla om att man ger premier och att man ger skattesänkningar och lättnader till rätt beteende, så att säga. Och när kommer det att premieras, det riktiga beteendet då, att köpa en miljöbil enligt dig? Ja, det får vi återkomma till. Ja, men det var ju ett vallöfte. Ja, det kommer följaktligen genomföras, men jag kan inte nu här ge ett besked om detta kommer den 1 juli eller 1 januari eller något sådant. Utan det får vi invänta här budgetarbetet och klimatkommissionens arbete. Du nämnde EU-samarbetet. Just nu så tycker ju EU att Sverige ska minska utsläppen i det här systemet med utsläppsrättshandel som pågår. Och där tycker regeringen att EU är för snåla. Vi försöker förhandla upp det där för att få släppa ut mer. Och det handlar om beräkningsmodeller och så vidare och vad man har släppt ut förut. Men om Sverige ska gå före, varför ska Sverige då vilja släppa ut mer än andra? Ja, det finns ju en mycket komplex diskussion om fördelningen av de här utsläppsrättigheterna där en lång rad länder har diskussioner med kommissionen. Och det arbetet måste nog få drivas vidare innan jag klampar in i det. Men håller du med om att det kan se ut att finnas en motsättning i det? Å ena sidan säga att vi måste göra någonting kraftfullt, vi måste gå före. Och å andra sidan försöka förhandla fördelar för Sverige som innebär ökade utsläpp. Sverige har ju varit ett föregångsland och det tycker jag vi ska vara framöver också. Vi ska vara ett land som är ett av de främsta på att bidra till att den globala miljöutvecklingen är positiv. Men om man ser till det jag frågade om? Så tycker jag att man måste hantera varje fråga för sig. Det där är en komplex, rätt teknisk diskussion och jag tänker inte klampa in i den. Ni lovade ju också i valrörelsen att energiskatter på bensin skulle sänkas, det vill säga Moderaterna lovade det. Hur går det med det? Ja, det är ju så att vi har som olika partier gått till val på våra respektive förslag. Men det är ju så att vi regerar som en alliansregering och då måste vi gemensamt presentera de förslag som alla partierna är överens om. Och nu höjs bensinskatten istället? Nej, nu justeras indexeringen med enlighet av prisutvecklingen. Så konsekvensen att blir ju att den höjs, intressant, för vanliga köpare av bensin. Fast motsatsen hade varit att den i
i reala termer hade sjunkit. Och det kanske inte har vi ju inte gått i val på, att koldioxidavgiften ska sjunka nominellt. Så de kraftfulla åtgärderna när det gäller klimatpolitiken, där har du ännu inget svar att ge för att sammanfatta det här avsnittet? Jag tror att om det satt någon i den här bussen eller om det stod någon annanstans i något annat land, så skulle det fortfarande vara så att vi har en del arbete kvar att göra innan vi hittar de bra och effektiva styrmedlen. Men jag är övertygad om att Andreas Carlgren, Miljödepartementet och inte minst mitt eget departement kan bidra till att vi tar oss framåt där. Det säger finansminister Anders Borg som är gäst i Ekots lördagsintervju som ni lyssnar på. Vi sänder direkt från Harpsund där den moderata partiledningen är samlad för att diskutera politiken i framtiden. Det ekonomiska läget, du sitter just nu och arbetar med nästa budget. Hur bedömer du läget? Den svenska ekonomin mår ju bra konjunkturellt sett. Vi har en stark efterfrågan. Konsumtionen växer, industrin har framtidstro och hushållen har positiva förhoppningar och samtidigt inflationen låg. Men det är ändå så att vi har ett stort och betydande samhällsproblem i termer av utanförskapet. Alltså, vi är långt ifrån full sysselsättning. Så att, å ena sidan har vi stora utmaningar i termer av utanförskap och en åldrande befolkning och de krav som en ökad konkurrens i omvärlden ställer. Och å andra sidan har vi ett bra konjunkturläge. Och då blir ju min slutsats att det här är ett tillfälle nu att orka ta i de svåra och bekymmersamma frågorna. Men jag tycker ändå det är viktigt att man är tydlig med det, att det låter ibland nu i debatten som att det finns ett stort reformutrymme i den kommande vårpropositionen. Det är inte min bedömning att det finns, utan det är alltjämt ett stramt statsfinansiellt läge. Så du vill dra ner förväntningarna om vad ni kommer göra av utlovade skattelättnader och annat? Ja, men dels är det ju så att det vi nu diskuterar är ju budgeten för 2008. Och då finns det en del orosmoln på den internationella himlen. Vi har en avmattning i USA och en del obalanser i den amerikanska ekonomin som kan leda till en mer varaktig nedgång. Vi har samtidigt ett läge där vi har en stark utveckling, men till viss del beror ju den på tillfälliga faktorer som konjunkturella förstärkningar. Och då kan man ju inte inteckna tillfälliga intäkter till att ta på sig stora permanenta åtaganden i sänkta skatter eller ökade satsningar på välfärd. Utan då måste vi nog ta den diskussionen till hösten. Då kan vi kanske lite bättre se att en del av de åtgärder regeringen har gjort har bidragit till en högre strukturell långsiktig tillväxt. Det skulle i sådana fall skapa utrymme för reformer. Men den diskussionen är alldeles för tidig att ta nu. Utan då måste vi först se i vilken utsträckning vad som är tillfälliga förbättringar av sysselsättningen och vad som är mer långsiktigt varaktiga förbättringar. För vi kan inte ta tillfälliga styrkebevis till intäkt för att ta på stora långsiktiga åtaganden, oavsett om det gäller skattesänkningar eller om det gäller nya reformer. Du säger som alla finansministrar före dig, håller igen förväntningarna. Ja, det är väl delvis en del av det ansvar som följer med det här arbetet som jag har. Att vi måste se till att rätta munnen efter matsäcken. Det har vi inte alltid varit tillräckligt bra på att göra. Men det vi också måste göra är att samtidigt hålla prioriteringen på jobbfrågorna. Därför att Sverige måste ha en stark budget, men vi måste också komma tillbaka till full sysselsättning. Vi kan inte leva långsiktigt med massarbetslöshet. Inte minst därför att det blir jättesvårt att klara välfärd och budget och sjukvård och skola om vi har en stor grupp människor som arbetar väldigt lite eller som helt står utanför arbetsmarknaden. I slutet av valrörelsen i augusti då skrev den moderata partiledaren ett brev till de andra borgerliga partiledarna och ville forcera, kan man säga, löften om skattesänkningar. Ni ville ha ett andra steg 2007, ett tredje steg 2008 och sänkt halverad, tror jag, statsskatt för inkomster under 30 000 2009. Det vill säga raskare takt i skattesänkningarna. Hur ligger det till nu? Vad tänker ni göra av det där som ni ville ha med de andra med på? Ja, det är min bedömning att vi har goda förutsättningar att klara att genomföra det andra steget i inkomstskattesänkningen, att sänka skatterna för låg- och medelinkomsttagare med 8-9 miljarder från 1 januari 2008. Och att det skulle då kunna klaras av i budgeten. Men det kan man inte ta en diskussion om nu, därför att det skulle förutsätta att man nu var övertygad om att en betydande del av den styrka vi ser i ekonomin är långsiktigt uthållig. Och nu träder en lång rad av de här åtgärderna i kraft 1 januari 2007. Och att sitta här i januari eller februari och mars och spekulera om i vilken del vi nu ser är en konjunkturell förstärkning och vad som är en långsiktigt hållbar förstärkning. Det kan man inte med ansvar göra, utan den diskussionen mår bättre av att föras i höst. Sen när vi har gjort det andra steget, då får man naturligtvis diskutera när vi har råd och när vi kan säkra finansiering för ytterligare åtgärder. Och det gällde den här minskningen av
inkomstskatten för medelinkomsttagare som du nämnde, men också de här diskussionerna kring värnskatt och förmögenhetsskatt som vi i Alliansen har enats om att så småningom titta på. Så vad är det som har hänt mellan den bedömning ni gjorde då och den du gör nu? Förutom att ni har vunnit regeringsmakten. Nej, jag tycker att det är ungefär samma bedömning. Vi gjorde ju då också ett första steg. Det är det vi nu genomför från 1 januari. Sen sa vi att vi trodde att man skulle kunna ta det andra steget från 1 januari 2008. Men det är för tidigt att nu kastas in i och utlova stora skattesänkningar innan vi vet om finansieringen är säkrad och om ekonomin tillåter. Utan det får faktiskt anstå ytterligare några månader. De förändringar ni har gjort av dyrare och sämre a-kassa börjar slå igenom nu. Den verkliga upplevelsen händer nu, så att säga. Vad hoppas du åstadkomma genom den här förändringen i a-kassan? Jag noterar att diskussionerna här har hyfsats till lite grann. LO-tidningen konstaterade till exempel att nästan alla de breda LO-grupperna vinner på de skattesänkningar vi gör, även när man beaktar finansieringen på a-kassan. Men vad hoppas du åstadkomma genom de här försämringarna i a-kassan? Ja, det som är viktigt, det är ju att det lönar sig att arbeta. Vi vet att om man har en för hög arbetslöshetsförsäkring, då söker människor färre jobb. Arbetslöshetsperioderna blir längre. Vi vet att man i lönebildningen tar mindre hänsyn till de arbetslösa när man sätter lönerna. Och vi vet också att när tillväxt och efterfrågan kommer så blir det färre jobb. Det är väl lite det vi har sett de senaste åren i Sverige, att vi har haft väldigt hög tillväxt men det har gett väldigt få jobb. Och då är arbetslöshetsförsäkringen, enligt de flesta ekonomers synsätt, en viktig mekanism för att uppmuntra människor att vara aktiva. Om effekten blir att fler lämnar a-kassan, hur ser du på det? Ja, det tror inte jag. Utan, det visar ju en del siffror att det är folk som gör det. Ja, men nu måste man väl ändå se det här i lite perspektiv. Vi har kanske världens starkaste fackliga organisationer. Nu kommer sysselsättningen öka med kanske 100 000 personer. Det betyder ju att många människor som idag inte alls står nära arbetsmarknaden kommer tillbaka. Och det betyder också att de kommer gå in i de fackliga organisationerna. Så att huruvida SACO, TCO och för den delen LO har fler medlemmar än idag 2010, det är en öppen fråga. Min uppfattning, min tro är att de kommer att ha fler medlemmar. Varför skulle folk handla annorlunda just det här fallet? När saker blir dyrare så utnyttjar man det mindre och när saker blir billigare så gör man det mer. Det är en prisstyrning också. Ja, så är det naturligtvis. Men det är bland annat därför vi också har sagt att vi vill hitta en väg framåt mot någon typ av obligatorium i försäkringen. Så nästa steg är obligatorisk försäkring och då ska alla vara med. Ska facket sköta försäkringssystemet då också, eller? Ja, det är ju min bedömning att ska man ha ett bra ekonomiskt styrmedel med finansieringen av arbetslöshetsförsäkringen, då är det bra om det finns en hög grad av överensstämmelse mellan försäkringsområdet och avtalsområdet. Att om Byggnads begär för höga löner eller ställer avtalsvillkor som gör att kostnaden för anställda byggnadsarbetare blir för höga, då är det bra om det Byggnads medlemmar känner av det och påpekar för Byggnads att ja, nu kanske ni ska lugna ner lite grann. Därför att man ska ha ett samband med ett ansvarstagande från parterna för lönebildningen. Men varför skulle facket vilja sköta en a-kassa som de tycker är usel och som är ett obligatorium och där de ska jaga in folk som inte vill vara med och betala avgifter och så vidare? Jag är ju själv med i en facklig organisation och det är jag ju av flera skäl. Ett är att jag vill ha, nu har jag inte det problemet just nu, men man normalt sett vill ha en facklig organisation som kan hjälpa en i den mån man hamnar med konflikt med sin arbetsgivare. Men sen handlar det ju också om att de fackliga organisationerna ska erbjuda nödvändig service till medlemmarna och de fackliga organisationerna väljer bort arbetslöshetsförsäkringen. Ja, då tror jag att de begår ett allvarligt misstag och på sikt skulle leda till att man fick en väsentligt lägre fackligt medlemsgrad. Varför ska sjuka betala högre skatt än arbetande i Sverige? Ja, det är ju så här att Sverige har en väsentligt högre sjukfrånvaro än praktiskt taget alla andra industriländer. Det här är problematiskt. Dels därför att trots att människor mår bra och har tillgång till bra sjukvård och lever allt längre så betyder det här att det finns en offentlig utgift som borde kanske istället användas till skolan. Men det betyder också att det är färre som arbetar och ska vi klara en åldrande befolkning och ska vi klara att industrin kan vara konkurrenskraftig i en globaliserad värld, då har inte vi råd med den typen av mycket stora kostnader som ligger där. Men om man får ner det här lite grann konkret nu då, om man är sjuk och faktiskt är sjuk, varför ska man då betala mer skatt än den som arbetar? Ja, nu ska vi till börja med komma ihåg att de flesta människor är inte sjuka jämt. Nej, men de som är sjuka och som då påverkas av den förändring ni gör,
De får inga sänkta jobb, de får inga jobbavdrag och de betalar en förhöjd avgift. Fast i A-kassan. En väldigt stor majoritet av de som är sjukskrivna jobbar ju mer än 9 månader per år. Och de vinner på det här när man tittar på skattesänkningarna och väger av dem mot de rätt begränsade åtstramningar vi gör av sjukförsäkringen. Sen tycker jag att det blir fel om det här är en diskussion som bara handlar om hur hög ska sjukersättningen vara. För det handlar också om vi ska klara utmaningen om att vi har en sjukskrivningsprocess som fungerar bra. Att läkarna tar ett ansvar för att ha rimliga sjukskrivningar. Att vi har inte en arbetsgivarperiod som gör att folk ändå vågar anställa, att vi har nystartsjobb. Men också att vi har en helhetsbild av vård och omsorg där människor har en möjlighet att komma tillbaka till arbete. Jo, men med detta sagt då, om man ändå får slutföra det. Ni har ju en struktur i förslaget som innebär att om man är långtidssjuk, då har man inget jobbavdrag, men man betalar ändå en förhöjd avgift. Ni säger själva att ni ska noga följa den här utvecklingen för de långtidssjuka. Och varför tycker ni det i så fall om du beskriver det så här? Självklart. Ja, så som jag ser det är det ju så att vi måste klara att sänka skatterna så att det blir mer lönsamt att arbeta. Vi måste också klara mer pengar till skolan för att möta globalisering och vi måste klara vård och omsorg när befolkningen åldras. Då kommer vi under lång tid, inte bara i år utan nästa år och åren därpå, föra en diskussion om hur vi stramar åt transfereringssystemen. Därför att det är inte rimligt att vi lägger väldigt stora resurser. Det är 6-7% av befolkningen som idag i arbetsför ålder står utanför på grund av att de är sjukskrivna. Det måste bli väsentligt färre. Fastighetsskatten är fryst och ska sänkas, har ni lovat. En kommunal avgift ska ersätta den. Hur går det med det där förslaget? Ja, det var ju flera komponenter i den uppgörelse vi och de andra allianspartierna presenterade före valet. Dels vill vi ersätta den nuvarande fastighetsskatten med en kommunal avgift som ska vara låg men som ändå ska vara en huvudsaklig finansiering. Dels måste man förmodligen göra någonting med realisationsvinstbeskattningen. Vi måste där dra in en del av de här pengarna. Och det handlar dels om vilka möjligheter till uppskov det kan finnas och på vilken skattesats man ska ha för realisationsvinstbeskattningen. Och det måste vi förhandla om. Men målet ska ju vara att ta bort fastighetsskatten. Men att detta i huvudsak finansieras inom ramen för beskattningen av fastigheter så att vi kan upprätthålla en rimlig regional balans i hur de här förslagen slår. Men också en rimlig fördelningspolitisk effekt. För att det får inte vara så att vi gör förslag som har en väldig fördelningspolitisk snedsida. Och när ska det här vara gjort? Ja, vi har ju sagt att ambitionen är att det ska kunna ersätta den från 1 januari 2008. Det är ett väldigt ambitiöst program som nog förutsätter att vi förhandla den här frågan i botten och få fram en utredning väldigt snabbt. Det som sker nu med fastighetsskatten gör ju att de som bor på orter där det är attraktivt, där fastigheter är dyra, tjänar massor med pengar på att schablonskatten på bostadsrätterna försvinner, det blir frysta fastighetsskatter och billigare för marken. Vad är det som leder till fler jobb i en sån politik? Ja, nu ska vi konstatera att det är ju vad vi har gjort, att vi har gjort en så stor sänkning av fastighetsskatten och den har trätt i kraft här ifrån 1 januari. Men när vi då blickar framåt så tror jag att det är viktigt att vi klarar av att förändra fastighetsskatten i huvudsak inom ramen för beskattningen av fastigheter. Så fastighetsägarna själva ska betala detta? I huvudsak tycker jag det, därför att jobbfrågorna är väsentligt mer prioriterade och sänkt fastighetsskatt leder inte till att fler människor kommer i arbete. Det är viktigt därför att varje skattebas måste uppfattas som rättvis och rimlig. Och människor, breda grupper i Sverige, har uppfattat fastighetsskatten som orimlig och orättvis. Då är inte det en uthållig skattebas. Då måste man göra en förändring. Men ur jobbperspektiv så är det ju beskattningen av arbete och kostnaderna för att anställa och viljan att starta företag som är avgörande. Så att den här, som man kan tycka då, orättvisa sänkningen av fastighetsskatten, det kommer, pengarna kommer rullas om inom systemet så att säga. Jag tror att huvudeffekten av vår politik på fördelningen om 4 år kommer vara att vi har fått en minskad ekonomiska skillnader i Sverige. Vi har stora inkomstskillnader i Sverige. Jag är övertygad om att det vi gör för att människor ska komma i arbete kommer leda till att inkomstskillnaden mellan män och kvinnor minskar. Inkomstskillnaden mellan regioner minskar. Inkomstskillnaderna på bland de som jobbar minskar. Vilket väljer du först? Planen att sänka inkomstskatten eller det här slopandet av fastighetsskatten? Jag är övertygad om att man kan göra båda. Och vilket kommer först? Inkomstskatten. Det var sista ordet från Anders Borg. Ekots lördagsintervju. Tack för att du kom hit och ville vara med. Tack från Harpsund och vår lilla buss här. Tack så mycket. Finansminister Anders Borg intervjuades av Inger Arenander. Och ni hör intervjun igen ikväll efter 19-nyheterna.
Klockan är 13:30. Det är tid för Radioteatern som ger en svit korta föreställningar som alla ingår i ett projekt kallat Embryo, presenterat av Radioteatern i Göteborg. Många av de unga dramatikerna och regissörerna som är med i Embryo